Nu ska vi lägga på Benny, Blanco och PTS och Snoop Dogg med låten Bad Decisions. Och vi ser en musikvideo, får se vad det är för något. Så att, ja, vi börjar. Du är en lilla Snoop. Snoop Dogg. Snoop Dogg, inte Snoop. Som finns 13 timmar until BTS kan säga. Det såg jag, Marcus, när du ska kolla på någon konsert. Konsertbiljetter var mwah. Men för som Melodivis var, vi hade biljetter på Melodivis var mwah. Och dansa också såhär. Nej, inte jag i alla fall. Nu skjuter du. Det här var du. Nej, men du vill ju se... fan vilka var det här? Robin... Bengtsson där. Du bara... Han vill! Oh, snygg bil! Nej! Wow, Snoop Dogg, hör! Ja, du borde dansa lite mer snabbare. Ja, jag går. Inför konsert. Och gör hjärtan. Och glitter också. Det var alla älskar. Det är också märkligt, tror jag. Nej, det är inte! Jag äter bubbelplast när han är extra hungrig. En timme kvar. Well, it's a very catchy song from Snoop Dogg singing and Benny Blanco think and BTS, of course, in the background. Very nice music. It's very catchy, very interesting theme of it. So, ja. Ja, det är jag tycker det var väldigt... Och Tesla. Jag tycker det var väldigt, väldigt häftigt från början till... Ja, och det var... Den här låten var väldigt svängig, tycker jag. Tycker jag, alltså mer som ett disco-låt. Tycker jag. Och det var både rösterna tillsammans och sen... Ja, så då, vi får se vad som händer fortsättningen. Ja, med Tesla, ja. Den dagen när man bara ser som Tesla kommer man bara bli lite förvånad när man ser en stor skärm bara såhär va. Jag vet att framtiden kommer vara så att det bara är skärmen. Se vad som händer när man bromsar hårt. Får man äta bara. Oh, oh! 50 minuter kvar! Ja, så gör Marcus och jag också när vi är försenat. Springer till konserten fan. Till Globen eller ja... Avicii. Ooh! Nice stadium! Vi har ju aldrig varit vid Globen. Eller Avicii Arena. Nej, jag vet. Vi borde varit. Vad menar du med det här? The show's tomorrow. No, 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 man. It's tonight. Look. Today's Saturday. This says Sunday. And I would get a new ticket if I were. Ja, Marcus, stod du? Ja, precis, Marcus. Han var förberedd på det. Han trodde att han kom för sent, så var det en vinklig morgon. Eller det hände också för oss i Friends Arena, i Melodip, som Marcus trodde det var. Och då sprang vi till Friends Arena, men vi var inte där. Nej. Jo, nej. Seating, so it's not like you're waiting for the best seat in the house, but... You don't even know BTS. I've heard of BTS. Okay, name me one BTS song. Dynamite. Listen, buddy, you blew it. You made a bad decision. You're gonna make me just sit out here. Jag trodde att man inte fick vem som helst kunna komma in i den här arenan så där bara. Jag trodde allt var låst. Ja.
En hel dag. All day. Ja, kan han ta lite bubbelplasma? Förlängt. Smörksyra. Very interesting with this concept with that this guy is looking forward to BTS concert and I see Snoop Dogg of course in the background singing. Overall very nice, funny, humorous and entertaining music video overall. Nice job from Benny. Mm. Like, of course BTS and Snoop Dogg. So. Jag tycker det var ett väldigt häftigt koncept att införa en till sitt favoritband eller ja, ungefär. Och det var ett häftigt koncept och väldigt fint. De måste väldigt svänga i låt och klädstilen och den där Tesla också. Häftigt. Det passar ihop med låten tycker jag, för den här låten. Mm. Svänga låten. Mm. Så att ja, bra gjort. Yeah.